Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Åtta matcher här efter breaket, här vi träffade före breaket, och ni har inte förlorat än. Jag har fått poäng i alla matcher i alla fall. Ja, men det har ju varit en torsk där mot Luleå, men vi fick med oss poäng som du sa, så det är ju starkt gjort med tanke på alla skadebekymmer som har varit. Så att vi kämpar med näbbar och klor här och hoppas att vi ska bli friskare här framåt våren. Hur har du tänkt här under resan? För du vill ju kanske inte ha en del jättebelastade. Nej, och det blir ju en balans ju, samtidigt som att vi vill ju komma så högt i grundserien som möjligt för att ge oss bra förutsättningar. Så på något sätt blir det ju en balansgång på att göra så bra man kan varje vecka liksom. Så att vi gör det bästa vi kan, och det tycker jag att vi har gjort, och vi har satt oss i ett hyggligt läge liksom. Så att vi hoppas få tillbaka lite spelare här inom någon vecka eller två, och sen kunna fortsätta utveckla spelet och hela den biten. Sju matcher kvar till breaket här då. De sista matcherna i breaket, då brukar det vara lite snurriga resultat, för det sliter på en del fall. Ja, vi får väl hoppas vi är på rätt sida av de där snurriga resultaten. Vi har haft några själva också tycker jag, där det har varit lite upp och ner och sådär. Men som sagt, laget har krigat hårt och har kämpat för varann och gnetat sig till poäng här på slutet, så att det är vi glada för, och det är något vi tar med oss, och det är många spelare som får spela många minuter, så att det utvecklar förhoppningsvis dem på sikt också. Vi har breaket, nästa break här då, det är dåligt ska se till så du hela allihopa så att det är med till den avslutningen. Ja, nej, men det är väl en förhoppning vi har, och på något sätt försöka ta lite långsiktiga beslut här samtidigt som att det går fort neråt i tabellen också, det ser vi ju. Så att det är som sagt en balansgång det där. Vi behöver ta poäng också, men efter landslagsbreaket där hoppas vi att vara mer skadefria än vad vi är nu. Det är ju svårt att vara bra varenda matchen hela säsongen, men ni har killar som kliver fram. Nu är ju Nygård senast där som har varit jättebra här de sista veckorna. Ja, nej, men så har det väl varit. Så att det är många som har klivit fram olika delar av matcher eller olika veckor. Så att det är vi glada för, och som sagt, det ska bli kul när vi får bli hyfsat skadefria och får ihop en full line-up. Du var ju med förra året i slutspelet och fick med hela den resan. Nu börjar det dra ihop sig. Ja, men så är det ju. Och det ser vi fram emot, och jag tycker laget har gjort det grymt bra, och alla nya som har kommit in har gjort det grymt bra efter förutsättningarna. Så vi, som jag har sagt här några gånger nu, att vi hoppas att vi läker ihop här, så vi ska ge de andra lagen en ordentlig match här på sluttampen på säsongen. Vad säger du om perioden här efter jul? Ja, vi har en förlust och resten vinster, så, och förlusten var på övertid. Så det måste man ändå säga är riktigt bra, speciellt med det manfallet vi har haft. Jag tycker det är riktigt starkt av många som steppar upp, och jag tycker vi har gjort riktigt bra. Du kommer tillbaka här också, det märks på hela laget. Jag försöker göra det jag kan och sprida energi och sprida trygghet där ute till resten av laget, och jag gör så gott jag kan. Det här att du var borta här väldigt länge, det kanske kan vara ta godo också, att du får träna lite grundträning och rätt i fas här nu. Ja, det tyckte jag var innan också, så det har nog inte varit någon skillnad, men absolut, jag har fått vara en del i gymmet och gnuggat på, och jag känner mig stark. Vad säger du om de här sista matcherna som är med nästa uppehåll, för då bör ni ju få mycket av laget fräscht, känner jag. Ja, det är några viktiga matcher kvar här, och ja, vi får fortsätta gnugga på som vi har gjort. Vi kanske behöver komma upp lite spelmässigt, men ja, fortsätta gnugga på bara. Ja, vad tycker du i spelet som gör att ni hittar vägar att vinna? Vi har en stark grupp, och vi litar på varandra, och vi litar på vår spelidé, och det är det som vi gör att vi kan vinna matcher som vi kanske inte är bättre i. Ni ställer dem på slutet nästan varje gång här. Ja, det visar en otrolig styrka, och det är bra för framtiden. Första vintern här i SHL, vad säger du? Nej, det känns väldigt roligt att vara här och spela. Det är bra stämning på matcherna, och vi ligger högt i tabellen, så det känns bra. Jag är överraskad och överraskad själv att det har gått så bra som det har gjort, och så mycket minuter. Ja, jag trodde inte på förhand att vi skulle spela
spelar jag snitt över 17 minuter per match. Det trodde jag inte, men tro på mig själv, det har jag alltid gjort. Så förvånad är väl inte att jag kan spela bra. Men hur har det kommit sig? Hur är det att spela i Färjestad? Nej, men det är ju väldigt bra här. Det är ju proffsigt runt omkring och bra förutsättningar. Det är väldigt, väldigt roligt. Jag tänker på de här sista månaderna här då? Ja, det är ju, hoppas vi får tillbaka några gubbar här så vi får lite bredare trupp och konkurrensen ökar lite mer, så tror jag att det kan bli bra. Vi har varit borta hur många som helst, men det funkar ju ändå och du har fått mycket tid. Ja, precis. Det är roligt att få spela mycket och så, men i längden så är det ju bra att ha ett brett lag, så att säga. What do you say about the season so far? Well, I think it's been going great. It's obviously we're having a lot of fun with this group, and I think we just have to keep going in the last stretch of the season. And you have a big role in this team now. Yeah, obviously when I signed here, I was expecting that, and that's what I wanted. And now that I have it, I just have to take it, and we just have to keep going the same way we're going. You are a good skater, you are a good shooter, and you have many things. Yeah, obviously I like shooting puck, and I like to use my speed, and especially playing with Aslan and Nigar. They're two fast players, so I think that's helping me too, so it's great to play with those two. And you are very, very strong. Yeah, I guess that's a big part of North America hockey too. You have to get grinding, and you have to hit a lot, and obviously I love working out, so. Maybe around some months here of the season, what do you think about the last of the season? The last stretch of the season? Obviously, it's important. We want to climb up the standing and we want to finish in the top so we can get the home ice advantage when it comes to playoffs. So I think that's going to be huge, and every game is important till the last stretch here. What do you like the Swedish hockey here? If you have your play in the North America before, what do you say? Yeah, it was an adjustment for me. It's a bit different. The ice is so big and a lot more skating, but I think I'm just getting more comfortable with the season going on. So I think it's going to be good going down the last stretch in playoffs. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.